Sitter här med Frida som är huvudansvarig på Svenska Golftouren. Vi är på Österåker, det har varit en hektisk vecka för dig. Hur har det varit nu med att ha haft Challenge Tour här på svensk mark? Nej, men det har varit otroligt roliga veckor. Det var 2018 som vi senast hade Challenge Touren på besök, vilket har märkts att den har varit frånvarande. Nu fick vi två tävlingar på rad och det har verkligen märkts att det här är en annan nivå jämfört med då Svenska Touren. Både för spelarna och för organisationen? Ja, det är klart. Här har vi haft en organisation på 130 funktionärer. Vi har ju normalt just nu två på touren. Och det blir en mycket större logistik när dessutom Challenge Touren med sin organisation kommer hit och ska hjälpa till också. Så att, stor skillnad. Hur uppskattat har det varit då bland spelarna som har fått möjlighet att kanske göra debut just på Challenge Tour? Hur uppskattat har det varit för spelarnas sida att det kommer två tävlingar hit i Sverige här i vår? Ja, men sett från min sida då, så till exempel så genomförde vi två kval till vardera tävling. Det var fulla startfält på båda, nästan 100 deltagare. Och jag tycker det är väl ett svar på från spelarna hur det viktigt det här är för dem och hur gärna de vill få tävla på den här nivån. Kan vi se det här framöver att Sverige kommer kunna arrangera lite fler challenge-tävlingar och även lite mer proffstävlingar för damerna? Ja, men vi hoppas ju att det här ska ge ringar på vattnet och att det här är starten på att ha challenge-touren här framöver och kommande år. Du nämner damerna. Där har vi en annan strategi på Golfförbundet där vi gör lite färre men värre tävlingar. För där har vi ju Ladies European Tour Access Series som då är motsvarande challenge-touren fast på damsidan. Och där har vi ju fem tävlingar. Så att, där skulle jag säga att där är vi med. Om man kollar på trappan, Svenska Golftouren har ju funnits i många, många år och varit en stark tour med mycket duktiga spelare. Hur ser det ut om man tittar på från starten då? Ja, men alltså om vi ska prata om spelare nu, i nutid, så ser vi ju bland annat Henrik Sturehed, Per Längfors, Mikael Lindberg tog sig vidare förra året. Och de har ju etablerat sig på touren och de är kvar där nu. Och det är väl också det viktiga för alla spelare som är på Svenska Touren nu, att se att det är faktiskt möjligt att ta sig vidare och stanna kvar. Om man tittar på det vi gör här idag då, att vi har ett nytt team här från indoorverksamheten som kommer ut, och kan du se framtiden just på det, att det blir lite mer team som kommer ut? Ja, men det hoppas jag, och det är ju roligt att se att det blir lite mer lagkänsla i, och att spelarna, ja men som du säger, teamar ihop sig. Det fanns ju det back in the days, lite olika team som var ute, och därför pratades det en hel del om det, men det är ingen som har riktigt tagit steget än. Och nu har vi den första här, så vi får väl se vad som händer. För alla då, som golfen är extremt stor just nu också med pandemin, och många som har kommit tillbaka till golfen, och det är många som är medlemmar i Sverige. Hur gör man då för att kunna följa de här duktiga spelarna? Ja, men tourens namn just nu är ju More Golf Mastercard Tour, och då är den enkla adressen moregolfmastercardtour.se. Där hittar man alla leaderboards till tävlingarna. Man kan följa spelarna hål för hål, vilket är väldigt populärt ska jag säga, för då får du hela tiden känslan av att du är med trots att du sitter vid en datorskärm. Så du ser vad spelarna presterar hål för hål. Du kan följa alla rankingar. Du kan även följa de danska tävlingarna som är en del av det här nordiska samarbetet då. Så att hemsidan, där hittar du allt. Och sen har vi klubbtv.nu där du hittar klipp och intervjuer och olika vinklingar då för att ta del av touren. Och vad händer då om man spelar bra en säsong på Svenska Touren? Vad händer då? Ja, men det ska till lite mer än att spela just enbart bra på Svenska Touren. För vi har ju något då som heter Nordic Golf League, som är det nordiska samarbetet mellan olika golfförbund och arrangörer. Och där är ju då More Golf Mastercard Tour den stora delen från det svenska perspektivet, det norska perspektivet och finska. Och sen har vi systertouren då, Eco Tour, som är de danska tävlingarna. Totalt så bildar det här ett tävlingsprogram på 28 tävlingar från februari till oktober. Och på alla de här då ska du prestera bra så att du hamnar topp 5 och kan ta det vidare i slutändan till nästa steg. Så det är ett nålsöga man ska igenom kan man säga.
Det ska bli spännande att följa våra svenska damer och herrar här på hemmamarken. Och tack för att du tog tid att komma till oss. Ja, tack.